demoner fanns. När vi visslar genom djävulens stängdör igen, demonerna är där de är. Ja, jag är inte rädd för helvetet, för jag har varit där. Ja, så är det. Hej grabben, tack. Var kommer du från egentligen? Härifrån. Ja, ja. Du är inte rädd för djävulen, sa du? Nej. Känner du honom? Yes. Du gör det? Yep. Hur ser han ut? Är det många som vill veta det? Hur ser han ut? Han ser ut lite som ombrudvidaren. Som? Bakom där. Ja, men är det två tjejer med det? Vad sa du? Är det tjejer du tänker på? Ja, de tjejerna där. Ser ut lite som dem. Ja, sån är det. Det är en, det är tjejer som är jävla alltså. Ja, så, okej. Okay. Jag tar så mycket filmer så det blir bara problem. Ja. Men då säger du det. Vad heter du, sa du? Christian Hult. Christian, tack så mycket.